Ja, det här är fan oskönt alltså. Det här kommer inte gå bra. Alltså, hur klarar du av att köra så här? Vad tror du? Det här går inte! Vad fan är det här? Det här går inte! Oh, wallbang. Vad fucking bra. Alltså, det finns ingen plats för musen. Helt jävla seriöst. Det finns ingen jävla plats. Alltså, fy fan, vad äckligt! Ingen plats för musen. Spring, spring, spring. Hoppa, spring. Fy fan, vad äckligt! Ja, Lukas han kom in i Fy fan, vad diskon. äckligt! Gör jag så här? Pep bison. Nej. No clip. Ja. No clip. Och då gör jag så här. Jag klarar världsrekordet! 7 sekunder, 900 delar! Jag ska göra det snabbare. Ja, man kanske borde starta så. Så. Det här går inte. Nej, det går inte.